Hejsan på er vårdnadshavare på Atheneskolan. Jag tänkte att jag skulle bara sätta ihop en liten kort instruktionsfilm där jag visar hur man kommer in på Skolsoft som förälder via appen. Det har ju varit lite strul till att börja med eh, nu i början av höstterminen här med Skolsoft men eh, nu har vi förstått det som att det ska funka eh, för alla om man gör på rätt sätt. Och det finns ju lite olika sätt att använda Skolsoft Man kan ju dels eh, gå in via webben eh, och dels använda appen och jag vet att många tycker att den här appen dels är lite krånglig och svår att navigera när man väl är inne men samtidigt så är det många som tycker det är enklare att ändå gå in via appen. Så att jag tänker att jag visar hur man kommer in i appen till att börja med. Eh, och då finns det två skolsoft appar en blå och en vit. Eh, och ni ser att den blå heter Skolsoft personal, så den ska vi ju inte använda som vårdnadshavare. Utan ni ska använda den som är vit med en blå gubbe på. När du då öppnar den här appen för första gången så kommer det antagligen se ut så här. Skolsoft, logga in klickar vi på då. Och då gäller det först då att leta reda på den skolan som vi är på, alltså Ateneskolan. Och då får man välja Pysslingen, antingen Atenes förskola eller Ateneskolan. Och då väljer jag Ateneskolan i mitt fall som jag är förälder där. Jag väljer då vårdnadshavare. Och då kommer jag ju till den här sidan. Och det är nu vi inte ska börja hålla på och fippla med massa användarnamn och lösenord. Det är det här som är borttaget. Så att, som ska göra det lite enklare. Så det jag gör är att eh, klicka här nere på logga in med mobilt bank-ID. Här i eh, skriver jag i hela mitt eh, personnummer. Med alla siffror. Och så klickar jag på okej. OK. Då säger den att jag ska starta BankID-appen i min mobil, så då får jag gå ur här. Jag trycker på hemknappen så jag kommer ur här. Och så går jag till mitt mobila BankID. Och då ska det vara Academedia som ska komma upp att jag ska legitimera mig hos. Och så fyller jag i min säkerhetskod. Och så klickar jag på legitimera. Och då kommer det upp att den är klar att användas, så då får jag gå ur igen och gå tillbaka in i appen. och då är jag inne. När jag är i det här läget så tycker jag att den här får man liksom inte så jättetydlig överblick på när man är på den här fliken som heter aktuellt här nere. Man kan ju se lite korta grejer som är på gång just idag. Jag tycker det är bäst att faktiskt gå in på kontot längst ut till höger här och klicka här på Atheneskolan. För då ser det mer ut som det gör på webben tänker jag. Så här kan jag se lite olika läxor och, och nyheter och veckobrev och så vidare. Och så kan jag navigera mig vidare här uppe i den här fliken här om jag vill gå vidare. Men det var ju framförallt inloggningen vi skulle fokusera på med mobilt BankID. Så att det, är, det är ju eh, lite lättare när man kan ha sitt mobila BankID och inte massa använda andra annan lösenord. Samtidigt som det just har steppats upp med säkerheten så att man kommer behöva logga in med det mobila BankID nästan varje gång som man ska använda det och det är ju såklart en liten nackdel men det handlar ju helt enkelt om säkerheten eh, i och med den här nya GDPR-lagen så där kan inte vi göra så mycket än att just följa lagen. Så att hoppas det ska funka för alla att komma in på Skolsoft. Lycka till! <laughs>